Jag är så jävla peppad inför ikväll. Peppad och nervös, för det är återigen en turnépremiär på Grönan. Återigen ett gäng nya låtar liksom, och hur ska det bli? Vad är det som gör Gröna Lund så speciellt, tycker du? Ja, men jag är mycket så här, jag känner in mig på liksom vibbarna av stället där jag är på. Och då, när vi snackar spelning, så tänker jag liksom på ljudet. Jag har ju varit på konserter här också, det är bra ljud. Det är en schysst scen att stå på. Det är en vacker omgivning. Alltså det är mycket som spelar med liksom. Och sen har vi den här logen som är väldigt speciell med alla bilder på alla som har varit här. Sitter ju historia i väggarna liksom. Så det här är ju något, en scen som har använts för att framföra fantastisk musik i många, många, många år. Vad tycker du om klimatet i Sverige för en artist som du med starka åsikter? Vi har problem, vi har ökande motsättningar, vi har liksom ökande samhällsproblematik, men samtidigt är det fortfarande ett fenomenalt land att vara. Och mina åsikter, de har jag liksom. Det är mitt hjärtas övertygelse liksom. Det är inte mycket jag kan göra. Helst av allt så skulle man ju bara dansa, sjunga, ha kul. Men sen är det ju ändå så att vi inte riktigt framme där än liksom. Så att då blir det att man får liksom både dansa och tänka. Jag tror att svensk politik skulle bli mycket roligare om du gav in i en match. Vad tror du om en sån idé? Jag vet inte. Just nu, jag har ju tänkt på det flera gånger. Men just nu tänker jag liksom att, så här, att livet som artist är nog roligare än livet som politiker. Jag har till och med frågat några politiker om det, och ja, de vet ju i sig inte hur det är att leva som artist, men jag tror det är roligare. Vi får lira och liksom träffa folk. Det är inte någon liksom, man behöver inte akta sig för några opinionsmätningar och liksom, ja, jag vet inte. Jag tror fortfarande att musik är roligare. Så. Ärligt nu, Jason. Hur många recensioner av nya skivan har du läst? Jag har läst 4-5 stycken. Alltså man läser ju inte alla, men ganska många läser ändå. Jag är ju nyfiken på att veta vad de tycker. Liksom. Vad är den värsta sågningen du har fått? Oh, jag fick en dödskall i Nöjesguiden. Det var nog det lägsta betyget jag någonsin har fått. Ja, det var helt sjukt alltså. Men du vet, ger man sig in i den leken får man i leken tåla liksom. Det viktigaste är väl att man känner att den som recenserar i varje fall har lyssnat på plattan och gett en ärlig bedömning. Vilket jag inte alls kände i det fallet liksom. Men ja, det var en persons åsikt också. Hur gör du för att stötta de nya rapparna som kommer fram? Ja, som med Adam Kanyama nu, ta med honom på min skiva. Ja, det är väl det man kan göra liksom. Erbjuda dem en plats i sammanhanget så att säga. Men det, alltså, du vet, sen är det också så med de unga artisterna. De ser på oss som är generationen över, observerar och tänker det här ska jag göra på detta sättet. Eller det blir ju på något sätt deras artisteri blir en reaktion på det som har varit innan dem. Deras jobb är ju att komma in och kasta omkull det som har varit innan. Och det håller de på med och kommer fortsätta med, så att säga. Nu läser jag ett citat ur Aftonbladets Markus Larssons recension av senaste skivan. Står det så här: Jason har blivit som Björn Skifs eller Lill Imfors. En genuin artist som nästan kan synas i vilken kommersiell sammanhang som helst utan att förlora sin integritet. Hans cred bär skottsäker väst. Det var fina ord alltså. Ja. Tackar jag för det. Ja. Alltså, jag vet inte, den kommersiella framgången är bara liksom ett resultat. Liksom. Alltså, men den kommer väl från att folk gillar musiken och känner att den är genuin. Jag försöker hela tiden vara genuin till
vem jag är och uttrycka den jag är i musiken liksom. Och inte liksom göra någonting uttalat för att liksom vinna mer mark, utan så här, försöka göra den musiken som jag känner och sen dela med så här, okej, nu när jag har gjort den här musiken, okej, hur kan jag liksom visa upp och presentera den för folk liksom. Men du har också jobbat som programledare i radio och tv. Vad får du ut av det som du inte får ut på scen? Alltså jag jobbade i 10 år på Petri Hiphop och det var jävligt kul jobb. För att det gick ut på att jag och en polare, DJ Amato, spelade ny hiphop och pratade om det. Vilket det känns inte ens som ett jobb. Det hade vi gjort en dag fast i köket där hemma liksom, eller någon annanstans. Det var så jag kom in på det och sen så blev jag erbjuden att vara med i Musikhjälpen. Just vilket är ett intensivt men väldigt, väldigt roligt och nyttigt och bra projekt. Musikhjälpen kan verkligen vara så här 6 dygn. Non-stop sändning, typ. Man sover några timmar per dygn, men det är så sjukt kul. Det är bland det roligaste jag har jobbat med, liksom. Jag förknippar gröna besök mycket med att komma hit och spela eller komma hit och kolla på en konsert. Så det är egentligen det jag helst gör här. Och så är det så grymt ibland när man spelar så hör man de här skriken från attraktionerna och så här. Jag gillar det. Om du får välja en av alla dessa legender här inne som skulle få komma tillbaka och spela med dig ikväll. Vem skulle du välja? Vi har honom här. Där. Bob Marley. Definitivt. Utan tvekan. Herregud. Så hade vi bjudit ut honom på scen, så hade han fått Svantes gitarr. Och sen så hade han spelat en låt, så hade vi bara satt oss ner på scenen och lyssnat på det. Första delen hade han spelat själv och sen så hade bandet kommit in precis i början av andra versen. Vad hade det blivit för låt? Han kanske, vi hade gjort en version på någon av Bobbans låtar och typ Babylonsjukan. Eller Dynamit hade passat honom perfekt liksom. Han hade kunnat ta Peps delar i Dynamit. Ja. Det hade varit grymt. Och då hade jag... För jag har spelat med Peps ett par gånger efter Dynamit kom ut. Men sist försökte jag få honom när vi spelade på Hovet för 1,5 år sedan eller vad det var. Men om jag hade kunnat säga till Peps att men du vet hur Bobban kommer. Så att då hade Peps definitivt dykt upp, så hade vi kört den alla tre. Och så hade det varit som en dröm. Liksom.